Vi arbetar att stödja nyanlända och svenskar att trivs med varandra i samhället genom kurser och aktiviteter som hjälper dem att uppleva delaktighet. När jag kom till Sverige, det fanns inte sådana program eller aktiviteter gäller integration och hjälpa nyanlända att gå genom samhället. Så jag kämpade mycket först att hitta lösning för detta genom att skapa kontakter, försöka studera själv svenska, att kunna kontakta med andra.